Det finns ett hemligt rörmokartrick som du kan använda för att rensa ditt avlopp på några sekunder och spara dig en dyr rörmokarräkning. Innan du ringer en rörmokare bör du definitivt prova det här tricket på dig själv. För om du känner till problemet med att ditt handfat alltid är fullt och att vattnet helt enkelt inte rinner undan så bra, då ska du definitivt prova det här tricket. Med tiden kan matrester eller andra smutsavlagringar byggas upp i avloppet. Dessa gör det sedan allt svårare för vattnet att rinna bort. För att åtgärda detta behöver du helt enkelt utföra följande två steg. Se till att du gör det exakt som jag visar dig, eftersom avloppet är mycket viktigt. I det första steget behöver du vanligt diskmedel. Det ska du hälla direkt i avloppet. Det är dock bäst att göra detta på ett sådant sätt, som du kan se här, att en del av diskmedlet verkligen kan rinna in överallt. Med andra ord vill vi verkligen ha fyllt hela avloppet på alla väggar. Och det måste vara en bra mängd. Minst en tredjedels flaska, kanske till och med en halv flaska om det redan är väldigt igensatt. Det beror på att diskmedel är otroligt bra på att lösa upp fett och dessutom kan ta bort all typ av smuts. Men det är bara det första steget. Nu när du har täckt hela diskon med, det bör du vänta ungefär en halvtimme. Ta nu proppen och tryck in den igen. Se till att du på något sätt kan öppna eller stänga hela saken på avstånd. Annars måste du sätta en rem runt proppen för att dra ut den senare. Nu vill vi fylla hela diskon med helt hett vatten. Och så snart det är helt fullt ska du dra i proppen en gång så att vattnet rinner ut. Till en början kommer du att se att det rinner ut lite långsammare, men med tiden kommer det att rinna snabbare och snabbare. Detta beror på att diskmedlet nu har löst upp alla avlagringar och det totala vattentrycket och vattenmängden kommer att spola allt genom hela avloppet. Och till slut kommer det att vara fritt igen och rinna precis som det ska. Och du har sparat dig en dyr hantverkarnota med detta geniala trick. Du bör också vidta förebyggande åtgärder och göra följande trick som jag nu ska visa dig på skärmen. På så sätt undviker du att avloppet överhuvudtaget blir igensatt. Klicka direkt på bilden